Nu är vi hemma hos Gunhild i Skenshyttan och bredvid mig så har jag Maj Nilsson som ska berätta mera om silverbergsdräkten. Vad är det för fint du har på dig, Maj? Det är silverbergsdräkten och den komponerades någon gång på 50-talet. Ja, det var 1952 läste vi i någon artikel där. Och sen är det jag då som hade tur att jag hade en mamma som var med och vävde kjoltyg och västtyg. Och att jag har klarat av att sy detaljer själv sen. Vad hette mamma då? Elin Gustafsson. Ja. Var hon med från början där på 50-talet? Nej. När kom hon in i bilden då? Ja, det såg vi ju flera som även damer här i Skenshyttan som vävde. För det var ju 3 unga kvinnor som visade först. Men sen var det ju, stod det 13 eller 16 dräkter som gjordes. Så det blev bra många gjorda då någon gång på 50-talet. Ja. Och visst var det så att man var på Dalarnas museum och tittade på våra små dockor för att få... Ja, om jag har blivit rätt upplyst så var det ju från Dalarnas museums tunadräkt som de har plockat detaljer då. Ja, och det blev först en kvinnodräkt, eller hur? Ja, och sen så småningom så blev det ju så att även det skulle göras en mansdräkt och som kom bra mycket senare. Men det vet jag då att det är då åtminstone en som är helt uppsydd då, även med nytterrock och med speciell mössa. Men hur de ser ut det kommer jag inte ihåg. Nej. Så det är bäst att du berättar att jag är 85 år så det är inte så lätt att komma ihåg. Men vi är så jätteglada för att du satte ju på dig dräkten alldeles nyss. Och hur länge sedan är det du hade dräkten på dig, Maj? Kan du komma ihåg? Sist menar du? Ja. Ja, vet jag inte exakt, men jag vet att jag har ju varit kyrkvärd. Så jag har nog haft den på jul ganska så långt fram i tiden. Ja. Men du måste ha använt dräkten väldigt mycket för du visar mig, och jag har den liggande här, att du har slitit ut helt och hållet en överdel. Ja, ja. För jag har verkligen, och likaså så eftersom jag hade en bror som var i Amerika så lånade han dräkten med sig. Så den har varit en tur i Amerika också. Aha. Så då har du använt den som kyrkvärd och när har du använt den mer då? Ja, vi hade väl lite trevliga sammankomster och då passade det ju. Och sen har jag ju varit med och sjungit i kör och då var det ju passande att ha silversträkt. Ja. Om man ska titta på överdelen då är det lite speciella saker längst ner på armlinningen. Och det är ju att det är hårsöm. Och berätta om den här lappen du visar mig. Ja, det är ju faktiskt ganska så... Det måste vara rätt linne för att man ska kunna sy den här hårsömmen bra. Och det där provet? Det här fick vi prov när vi då skulle göra då. Ja. Så först så gjorde du ett prov och sen gjorde du en överdel då? Ja, jag hade en duktig mamma så att när jag hade gjort hårsöm och allt det där, då var det ju hon som hjälpte mig att sy skjortan sen. Ja. Så då är det en linneskjorta då med den här fina hårsömmen. Ja. Och kjolen då, hur ser den ut då? Kjolen den är ju så här. Ja. Och det är väldigt vackra färger tycker jag. Och skogen och vad ska jag säga, lite blått och himmel och sen det röda. Och det går ju igen lite i att silver, borta i Östra Silver är det ju så mycket röd färg på stenarna som är. Ja. Och sen har ni ett livstycke som också tar igen färgerna, eller hur? Ja. Och så är det lite diskussion om hur många knappar det skulle vara. Men jag har så här många. Ja, det kanske kan vara lite olika, eller hur? Ja, här. Kanske. Ja. Och det är silverknappar? Ja, det här är ju inte äkta heller, men det ska väl föreställa silver. Vi är ju i Silberg nu så då måste det vara mycket blänk. Men jag tror inte
Nej, jag tror inte att det är äkta silver för då har de varit mycket dyrare. Men Ja. däremot det här är väl silver. Ja, du har en väldigt fin brosch. För det är ju Silvers vapen som är med i det här broschen. Ja, och då ser vi lite berg, eller hur? Ja, och så en bakgrund på Silvers vapen, där är ju blått. Och så det här kullarna, där ska illustrera då att det är ju ett ganska kuperat område silver. Och sen är det att det är silver då, de har brutit silver i silver. Och så en fin månskära högst upp. Ja, och så månskäran, ja. Och vi läste innan vi började filma, du och jag, så var det ju en som hette Åke som tog fram det här smycket. Ja. Och han har skrivit där att det här skulle vara både för kvinnor och för män. Ja. Då blir man lite nyfiken vad han tänkte att männen skulle ha det där smycket någonstans. Ja, jag vet inte jag. Nej. Och den mansdräkt som jag har sett som jag har varit med och sett uppsydd, där fanns det då inte med någon brosch. Nej, det kanske var någon idé han hade. Men däremot så vet jag ju att skjortan på den, det skulle ju ha ett annat mönster på kragen än vad jag har på min. Just det. Ja, det blir spännande. Vi kanske kan få fram någon bild sen på en silversträkt för man. Men här hade du någonting. Du berättade ju om din mamma Elin som var så duktig och vävt. Och du hade mycket fina vävprover som mamma hade gjort. Och det här har hon vävt. Ja, det här är ju av det ursprungliga tyget då och färgerna som bestämdes då. Till livstycke då? Ja, och det gröna, det går ju igen även här alltså. Att det ska vara samma. Och det har jag tyckt varit väldigt viktigt. Så därför så är viktigt att det är rätt färger. Ja. Och det är de där, du har sparat lite rullar där så att du ska komma ihåg att det är de där färgerna man ska ha. Jag tyckte för att när jag sen fick för mig att jag skulle väva tyg till en väst åt vår son, då ville jag ha rätta färgerna. Och då hade jag sån tur så att via hemslöjden i Hedemora kunde jag få fram rätt färg. Nu kanske det är svårt, jag vet inte hur det är nu. För hemslöjden har mer och mer försvunnit. Ja. Och sen är det ju så att här hänger det ju ett förkläde som är randigt. Och sen har ju du ett fint tryckt förkläde. Men om vi börjar med det här då? Ja, och det är ju ett mer vardagsförkläde som man ska ha då. Ja. Och då är det också vävt band då. Ja. Och sen är det bestämt hur många veck det ska bli och att bandet ska sitta fast så här då. Och jag har fått det i present en gång men jag har aldrig kommit så långt så jag har sytt upp mitt nu. Så det här är Gunhilds förkläde. Ja, det här är Gunhilds förkläde som vi är hemma hos nu idag då. Ja. Men sen har ju du ett jättefint förkläde och vi har ju också, du har ju tagit med dig det gamla förklädet som kan vara från 50-talet. Ja, det här är det ursprungliga, samma som sjalen. Och det här är ju så tunt material. Och eftersom jag då har haft min dräkt väldigt mycket så fick jag lov att skarva. Och då gick det till på det viset att jag tog av det här och kunde sätta på baksidan då. Ja. Men så till slut tyckte jag att det kunde inte lagas något mer utan då har jag tingat. Men ni ser i färgerna då att det gick inte att få tag i samma fina sidor. Nej, för det här är ett sidentyg och någonting som är väldigt intressant med de här förklädena det är ju att det är tryckt. Ja. Och även där har ju Dalarnas museum eller dåvarande Dala Fornsal varit inblandad för att de här tryckstockarna de kommer från våra samlingar och här är det gjort lite kopior på dem. Så här är tryckstockarna som ska användas. Inte original då, för de är ju museets samlingar. Men det här är kopior av tryckstockar. Och då hade ju vi sån tur när vi skulle ha våra dräkter då att de i Falun kunde trycka upp tyget. Ja. Bara vi fann rätt sidan. Ja. För det är nästan det som är kruxet. Och lika så är det, när man nu ska försöka göra silverdräkt så är det svårt att få fram rätta färgerna. Det är ju jättefint. Tyvärr är det så. Så då är det förklädet och halsklädet då i det här tryckta fina. Det är original. Ja, det är original, ja.
man ser. Och så på huvudet har du en bindmössa. En röd bindmössa då? Ja. Och då är det ju så att man måste ha en stomme. Och det kommer jag tyvärr inte ihåg hur jag fick tag på den. Men själva tygen, då är det ju, vad heter det nu då, det svarta. Och så har jag broderat, ja svarta är ju här. Ja. Men på hättan är det ju siden. Ja, röd siden. Och det är rött siden och så är det broderat med vit tråd. Ja. Och så skulle man ha spets och personligen så tycker jag att den här är för lång så att den blir så veckad då. För normalt så var det på dräkterna skulle det ligga stramt så här. Ja. Men när vi gjorde den här då hettes det att det skulle vara så här och mycket rynk då. Lite veckigt sådär då. Mm. Ja. Och sen var det ju också så att om man tittar riktigt noga så är det spets som nästan är som några silverklockor. Jaha, vad fint. Ja, det var fint att det är längst fram på spetsen som och sen när man då var ung och ganska flink i fingrarna då gick det ju bra att brodera. Ja, för det är ju tyll. Ja. Och det ska man då trä i den här vita tråden. Ja, just det. Ja. Vilket arbete. Ja. Det är inte så konstigt att om man ska köpa en dräkt idag så kostar det mycket pengar. Ja, men det är fint hantverk, både vävning och tryckt och allting. Och sen har ju du också på dig en fin kjolsäck då. Ja. Och här har vi en skiss då från 1955. Och så är det små prover. En sån här pärm finns ju kvar då i Silberg så att ni kan veta hur historien börjar och med små prover och sådär. Och den här stämmer precis med den som du har gjort. Ja. Och då är det ju som jag sa då att det är ju svart kläde och så är det fodrat med blått siden. Och så skulle man ha det. Men det här, själva sömnaden, det har inte jag gjort. Utan det fick man hjälp med någon duktig kvinna i Falun tror jag. Som gjorde. Men det här har ju jag lyckats få till då. Det är fina applikationer och sen är det broderier. Och sen vet jag att det är några i Silberg som har ett ytterplagg också. Ja. Eller hur? Och den är svart. Och det som är så fin med den, det är så otroligt fina skört längst bak på. Och fint skott med siden. Ja. Så den här kan man ha till då som ett ytterplagg då. Ja, att ta utanpå det här. Ja. Men när ser du dräkten idag då? Ser ni den någon gång, silversträkten, förutom att du använder den flitigt då? Ja, jag antar att jag tyckte Gunhild sa att det var bra många dräkter då när det var midsommarfirande. Och det var roligt. Nej, men sen vet jag väl bara att i tidningarna ser man ju att det är. Och inte för så länge sedan hade ni på museet öppet att man kunde köpa och sälja delar. Ja, precis. Och då var det så roligt. Och sen kan jag också nämna då att för många år sedan Signe Gustafsson som bodde här i Silberg då. Hon var väldigt aktiv i Hedemora och i Gammelgården. Då hade vi en gång att vi visade upp alla dräkter. Ja, då var ni med då. Så då var vi med Silberg. Ja. Men vad tror du om man skulle se det här programmet och bli intresserad av en Silbergsdräkt? Är det lätt eller är det svårt att få tag på en dräkt idag från Silberg? Ja, det finns en del tyger vävda och det finns kanske också lite sånt här. Men det som är kruxet det är att det är svårt att få precis färger. Ja, just det. För jag vet att i och med att åren går och så slutar de med berg och det vi hade köpt varor ifrån. Och, ja, det är svårt kanske att få exakt färger. Ja. Men jag tror att vi som förening i Silberg har lite tyger som ligger. Så då kan man vända sig till Ulrika. Ja. Och hembygdsföreningen då kanske kan lotsa in rätt. Ja. Du Maj, det var så roligt att få höra dig berätta om din mamma som vävde och om din fina silversträkt. Så nu hoppas vi väl att det blir ökat intresse igen för silversträkten. Ja. Det vore roligt. Ja, jag vet ju att min syster hon har
hennes ungdomar har då silverstreck. Åh, vad roligt. Det var roligt att höra. Stort tack ska du ha för att vi fick intervjua dig. Tack ska du ha, Maj. Tack.